Det var en gång en pojke och en flicka som träffades och blev kära. De gifte sig och fick många barn. Och sen levde de lyckliga i alla sina dagar. Idag skiljer sig folk dubbelt så ofta som för 40 år sedan. Samhället blir allt mer individualiserat och ensam är stark har fått växande fotfäste. Dagens unga vuxna har växt upp med de klassiska romantiska sagorna men lever i ett samhälle där separationer blivit vardag och uppbrott en del av livet. Josse, Karl och Johanna, tre personer i 20-årsåldern, försöker svara på frågan om evig kärlek finns idag. Jag tror ju på evig kärlek, att man kan älska någon hela livet ut. Men däremot så tror jag inte på det här med den rätta, om man säger så. För det finns ju många som säger då att man träffar en person och den kommer man älska resten av livet. Det finns säkert de som kan få kärlek att vara livet ut, men hur de gör och för att få till det, det har jag ingen aning om. Johanna, hon tror på lycklig kärlek, men inte nödvändigtvis på att den varar för alltid. Det behöver inte vara evig kärlek för att det ska ge någonting. Det kan väl vara jättebra om det är kärlek i 10 år eller i 10 månader eller vad det nu är för någonting. Det kanske kan vara lika fint ändå. Hela myten då om evig kärlek då är ju en gammal föreställning som har sitt ursprung då i kyrkan då. Men fortfarande så gifter vi oss då, vi pratar om evig kärlek, men jag tror att kriterierna i samhället har ändrat sig lite då. Så vi vet idag att 50% av alla människor som ingår ett äktenskap då, till och med upp till 60 i vissa länder då, blir det skilsmässa då. Så att det här klassiska tills döden skiljer oss åt då, det börjar luckras upp lite då. Trots att vi idag har större frihet med att bryta upp och välja på nytt, så kan den fortsatta jakten på den perfekta partnern ställa till problem. Det som jag känner som går emot det här med evig kärlek, det är att det finns ju oerhört, oerhört många människor. Och man ska ha någon möjlighet att veta att den personen som jag är med just nu, som råkat ha komma i min väg, ska vara den rätta, den eviga stora kärleken. Då, alltså, hur stora är oddsen egentligen? Alltså? Man kan ju aldrig veta, alltså, det är hur mycket människor som helst. Att aktivt välja att leva tillsammans med en och samma person hela sitt liv, med alla de kompromisser man måste göra och alla de krav som det ställer, det blir ganska svårt. Det blir ganska mycket som man måste välja bort också. Man kanske vill resa eller bo utomlands eller ha ett väldigt flexibelt liv. Och det är svårare om man lever tillsammans med någon. Det är mycket som man måste välja bort kanske. Ja, en sak som kan göra det svårt att hitta är evig kärlek idag, samtidigt är det inte så många som tror på evig kärlek. Och därför kanske är mer benägna att göra slut, inte vilja binda sig. Så för de romantiskt lagda personerna som söker det här så kan det bli svårt att hitta en likasinnad kanske. Josse tror också att vi går vidare för snabbt och för lätt. Man kanske ger upp lite för lätt idag. Att istället för att ta den här diskussionen, man sitter ner och man går på terapi och man åker iväg på någon resa liksom, för att försöka lösa de problem man har, så är det så accepterat idag att man skiljer sig eller man separerar, och så är det inte så mycket mer med det, och så kan man träffa någon ny. Konsumtionssamhället vi lever i går igen även i vårt kärleksliv. Fler förhållanden, fler separationer och en romantisering av det vilda singellivet. Familjeterapeuten Jonas Gårde tror inte detta funkar i framtiden. Så tror jag ändå på sikt att vi kommer få en motrekyl faktiskt. Jag tror att folk är rätt trötta. Jag märker det på ungdomar. De är lite trötta på att
här slit och släng grejen sen, så jag tror vi kan få en lite sån här konservativ tillbakagång liksom. Det positiva med att leva i dagens samhälle är väl att man i ganska låg grad behöver vara tillsammans med någon av ekonomiska orsaker. Och det är väl också det som gjort att vi fått en sån romantisk bild av kärlek. För förr så tyckte inte jag det var så romantiskt, utan det var mer än två familjer som... Jag tror det var mycket alltså en ekonomisk överenskommelse. Man har ju ökat sina chanser att träffa verkligen den här eviga kärleken nu. För nu blir utbudet större visserligen och det är lite svårare. Men man har ju ändå så väldigt, väldigt många fler chanser. Man kanske har 10 seriösa förhållanden innan man hittar den här eviga som man ska åldras ihop med. Förr så hade man en chans och skete sig då. Så ja, synd för dig. Men jag vet inte om evig kärlek är något självändamål för mig. Jag tänker mig att jag tar det lite som det kommer. Jag tror alltid att jag kommer vilja hitta någon som jag kommer att bli gammal tillsammans med. Men någonting som jag har kommit till insikt om är väl att det är helt okej att vara ensam också. Men någonting som är himla fint är ju faktiskt att när det väl blir så där evig kärlek hela livet, så kan man väl tänka sig att det verkligen är på riktigt då. Att det inte är för att man ska vara gift eller man ska vara tillsammans i resten av livet, utan för att man verkligen genuint tycker om varandra och tycker att det är värt att leva ihop med en person i 60-70 år. Det är ju sjukt vackert egentligen, tycker jag.